Idag är det den 20 november, första dagen för inspelning av Habasuts julkalender 2022. Det föll snö idag i Malmö och temperaturen den sjönk ner under nollan. Och då blev jag så inspirerad så jag bestämde mig för att göra en julkalender i år. Nej, det var inte riktigt så det gick till. Men jag ljuger i alla fall inte om dagen idag. Och det var för någon månad sen på en stream med Tim och Danny när vi spelade Farming Simulator. Ja, vi brukar skoja, eller Tim och Danny brukar skoja och säga flabba gutt med Habasutt. Anspela lite på mitt nickname här. Lent och gutt med Habasutt. På det, på olika sätt. Så årets julkalender blir en rimlek, kan man säga. Ni kommer inte kunna förvänta er någon välarbetad med drönarbilder och långa utläggningar, utan det blir väldigt korta avsnitt. För ingen jul utan en julkalender på min kanal. Så är det väl. Hoppas att ni håller med. Det är många som frågar efter julkalendern året som har gått liksom, och hela året. Det har inte kommit någonting annat på min kanal. Jag håller mest på med Männegrupp podcast som kommer vara i fredag. Den får ni jättegärna lyssna på. Men julkalendern, den kan vi inte vara utan. Så varsågoda. Här kommer 23 avsnitt till fram till julafton.